För mig är det jätteviktigt att vara väl förberedd inför en prestation och ha ett foder som är anpassat efter hästens hull, temperament och arbetsnivå. Alla hästar har olika förutsättningar. För att mina hästar ska kunna prestera optimalt använder jag ett kvalitetsfoder. Vi fodrar mestadels med Stay Power Müsli som passar bra till våra hästar. De blir uthålliga och bygger och bibehåller sina muskler på ett bra sätt. Istället för mash som kan göra hästar spända och explosiva ger vi Fiber Beat som ökar både vätskeintaget och uthålligheten. Samarbetet med Brogården ger mina hästar rätt förutsättningar att prestera och må bra.